et rom i stadens bedste livshotell, hvor jeg og gilder med spilleræge, stufer og med gælder, læres og selv til band. Jeg og gilder, elsker musikken, en gang til, når det går. One more time, råber publiken, ja. Oh no, yeah, rock and roll show. Jana superen, alltid fulla hus. Fem av talen är aldrig med sist. Tänk er gitarren, länskar på i vange wall. Älskar musiken. En gång nu, när den är god. John Maltime ropar publiken. John Maltime rock and roll show. Men nästa morgon drar det bort mot nya mål. Så souveniret är publikens val. Så är i stånden sedan innan en säljarej. Och jag och Kim. One Angel älskar musiken. En gång mer och den går. One måste ropa publiken. Jag är rock'n'roll swore. Jag är rock'n'roll swore.